Claes Karlström har precis vunnit silverdivisionen med Jänka Sting. Vad säger du om loppet? Ja, men det har varit perfekt idag. Det var väl så här jag hade hoppats att det skulle se ut. Han hade bra spår idag och kunde hålla de andra utvändigt från start. Och sen fick jag dämpa lite grann på mellanvarvet och då blir han otroligt svår att slå. Väldigt startnabb, va? Ja, han har blivit bättre och bättre igen. Den har blivit lite helt. I sista kurvan då, när Örjan kom upp där i tredje spår, hur kändes det då? Ja, jag tyckte att han var värst att köra mot, så att jag valde att köra undan. Det var lite tidigt, han var lite ensam till slut, men det kändes som att det var skönt att hoppa längden till god och början när vi svängde på upploppet. Behövde du rycka några grejer till slut eller vad? Ja, jag ryckte det som fanns och han tar inte ut sig mer än han behöver när han blir ensam sådär. Nej. Och nu är det finaler på Elitloppshelgen då? Ja, det ser vi fram emot. Det ska bli spännande. Kul att ha någonting att sikta emot. Om vi ska beskriva honom som häst, vad säger du då? Ja, han är en gentleman. Han är en sån som alltid är trevlig att köra. Han försöker alltid göra rätt och är oerhört sympatisk häst att arbeta med. Det är så bra.